Utseende, attityd, bara skriker brutalitet. Gick jag ur bild? Nej. Idag har jag med mig ett riktigt monster. Jag har med mig GPX 380.D1. Det här elementet ingår i GPX-serien. Det jag har med mig är 15-tummaren som heter då 380.D1. Det man märker på en gång när man ser det här elementet är att det har jobbats mycket med attityd och utseende. Vi har en brutal bas framför oss. Vi har en kolfiber dustcap med tryckt logga. Vi har en dubbelsydd söm runt hela konen. Det vi ser är också att vi har en gaslogga runt hela gummiringen. När vi vrider på elementet så ser vi att vi har en aluminiumkorg med gott om ventilering för att kunna leda bort all värmeutveckling. Det vi ser är också att terminalerna är rejäla. Det är riktiga push-terminaler med stora hål för att kunna få i upp till 10 kvadrats kabel. Vi har en 3-tums talspole och det är faktiskt en trippelstackad 108 ohms magnet. Det här är en rejäl bas med riktigt bra förutsättningar för att kunna spela både riktigt trevligt ljudmässigt och högt. Det här är som sagt en rejäl konstruktion. Vi pratar cirka 23 kilo bas. Vi har ett FS-värde på 31 Hz med en slaglängd enkelväg på 20 mm. Alla förutsättningar för ett grymt bra ljud. När vi pratar lådrekommendationer så finns det 3 alternativ. Ett slutet och 2 portade. Det portade första alternativet är en vanlig standardlåda med lite dämpning för en trevlig karaktär. Vi pratar 110 liter låda. Vill man sedan gå på en mer SPL-inriktad låda så pratar vi ungefär 139 liter. Vi har bort med all dämpning, men se till att staga lådan ordentligt för att den ska tåla allt ljudtryck som uppstår. Vi har även ett slutet alternativ där vi pratar om 55 liter slutet med väldigt mycket stoppning. Jag tycker att ni ska prenumerera, gilla oss, dela. Har ni minsta fundering? Ställ gärna den frågan redan i videon här, kommentera. Är det någonting som ni vill se framöver? Skriv gärna en kort notis så kollar vi över det och ser så att vi kan få fram det ni vill ha. Till nästa vecka så tycker jag att ni ska lägga fokus på att bygga massa baslådor så hörs vi framöver.